Välkomna tillbaka till Lilla Strickskola How To. Förra veckan var det bunnyhop som vi lärde er och ni kommer ha mycket nytta av det tricket idag kan jag säga. För idag är det ett trick som heter 50-50 grinds. Och ni kommer behöva lite utrustning på cykeln för att kunna göra det här tricket. Ni behöver två stycken pegs. Det är de här rören som sitter på hjulaxlarna. Och ni behöver sätta båda pegsen på höger eller vänster sida beroende på om ni kör vänster eller höger varv i rampen. Och tricket går ut på att göra en bunnyhop som vi lärde oss förra veckan och landa på de här två rören på en kant och sen kan man glida iväg. Då blir det en 50-50 grind. Jag visar. När ni kan i 50-50 grind på en box som jag visade tidigare, då kan ni ta er till rampen, precis som jag gjorde nu. Men var inte rädda för att använda er fantasi. Det här heter BMX Freestyle, alltså fristil. Man kör precis som man vill, som man har lust. Nu ska vi se en edit på en kille som heter Tim Knoll, som har blivit kändis på att köra på ett helt originellt och annorlunda sätt. Kolla in den här killen, det här är kul. Wicked fame of all the places, all the things we've heard all these years. He decides to dance in here. Där fick ni se en variant på någon helt unik åkning. Han är ensam om i världen att köra på det där sättet. Jag tycker det är väldigt kul att han vågar och kan. Men nu tillbaka till tricken. Jag har lärt er 50-50 grinds. Man glider på frampegg och bakpegg. Och jag visar att det är ramp och även när man gör det street på den här curben vi sitter på då. Och du har något liknande trick du ska visa idag, eller hur? Ja, precis. Idag tänkte jag visa hur man gör en feeble grind. Och feeble grind är ju nästan som 50-50. 50-50 är när du står så här och railar med frampegg och bakpegg, men jag har inga pegs just nu. Och feeble är när du gör exakt likadant fast med framhjulet uppe på boxen. Och då i förra episoden fick vi lära oss att göra ett B-hopp. Så då är det bara att göra precis som Andreas sa med BMX. Att du bara kör bredvid, gör ett B-hopp, hoppa lagom högt. Och sen är det bara att glida och försöka luta sig lite snett inåt för att locka kicken så att den inte glider av. Sen är det bara att köra och sen göra ett B-hopp till och åka ner. Och nu ska vi visa hur det kan se ut när du är riktigt duktig på det. Börja med att köra lite långsamt bredvid boxen. Sen gör du B-hopp som vi har lärt oss. Hoppar upp på boxen. Vinkla lite åt vänster så att du lockar kicken mot själva kanten. Sen är det bara att du styr med framhjulet hur du vill åka på boxen. Och sen så är det bara att hoppa ner.
Som ni såg där så gjorde jag en feeble grind. Och nu ska vi titta på en kille som har tagit sina feeble grinds till nästa steg och börjat göra väldigt svåra tricks ut och in till själva grinden. Ett nytt trick att träna på till nästa vecka. Och glöm inte, jag säger det igen, skicka in era videosnuttar. Vi vill se hur det går för er när ni nöter. Ja, nu drar jag hem så ses vi om en vecka igen. Ha det bäst. Hej då!